väldigt mycket grattis till tredje priset i gastronomiska samtalsmatverk 2015. Berätta vilka ni är och vad ni har gjort. Ja, jag heter Takao Momiyama. Det är jag som har själva hantverket, nudlarna, det är jag står för. För ni har gjort bovetenudlar? Ja, ja, det var det. Ja. Helt unik produkt. Ja, det är i Sverige det. Så brukar använda bovete till de andra sakerna, skorpor eller sådana plättor och så. Ja. Och du heter? Gunnar Pettersson. Och jag har tagit initiativet till projektet Bovete på Österlen som är liksom basen för att vi sen har utvecklat nudlarna. Johan Linneborg. Jag är väl involverad som bollplank och matlagare i sammanhanget. Jobbar på Radisson Blu i vanliga fall, men vi känner varandra privat och jag bor på Österlen och känner stort engagemang för produkten i fråga, för den är så rätt i tiden med sin glutenfrihet, sitt proteininnehåll och ja, överhuvudtaget, den känns helt rätt. Jag har hört berömmande ord både om smaken och om förpackningen och att den ligger helt rätt i tiden. Är det här en produkt som ni är klara att sälja dessutom? Det kommer nog att ta... Vi är i princip färdiga att leverera till den professionella marknaden. Men det kommer att bli en funktion över tiden och få ut den till slutkonsument. Då vi ville få ett kvitto på relevansen. Jag menar, vi kan vara väldigt säkra när vi sitter på vår kammare, men det gäller ju också att kanske inte köpa grisen i säcken. Vad din insats, du kan nudlar så du vet hur man gör nudlar, är det så? Ja, ja, det är jag som står för den tillverkningen. Ja. Hur är du att arbeta med bovete? Ja, jag gör totalt hela processen. Man skalar av, sedan sätter in i maskinen så att det blir mjöl. Sedan använder man vatten och mjöl, precis som man gör bröd. Ja. Men slutresultatet blir nudlar. Så det är lite annorlunda. Ja. Så att jag gör bovetepasta kan man säga. Det är det handlar om. Ja. Låter bra med nudlar, men det är ju fantastiskt att något som låter så självklart och enkelt, att det inte har funnits något sådant. Och jag tänker på alla glutenallergiker till exempel och alla som vill ha lite variation i kosten. Så nu har ni vunnit lite pengar, kommer ni ha nytta av dem för att jobba vidare? Ja, vi letar faktiskt efter en maskin att skala bovetet med så det passar perfekt. Så du slipper skala? Just det. Det är väldigt roligt. Jag önskar er verkligen all lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket.